En del sjanger tekner på tyska, en del vil ha Bergman-mål, en del da vil ha italienska, en del foredrar alkohol. Men jeg vil mer, mye mer. Men det blir bare så her. Jeg vil mer, mye mer. Men det blir bare så Deras förra album blev hyllad av en enad kritikerkår. Country-systrarna, First Aid Kit. Det lackar mot jul och hela vår glimrande stad fylls av julshower. Ute på cirkus planerar Peter Jöback sin nya föreställning. Jag kommer ut igen till jul. I ett oväntat samarbete med Robert Wells. Här är de, Peter Jöback och Robert Wells. Ingen boogie-woogie nu, Robert. Vad sa du? Ingen boogie-woogie nu. Nej, för fan, det kan vara lugn, kan vara lugn. Han slutar med boogie-woogie nu. Jag är fri. Det är ingen fara. Det var på Rhapsody-tiden. Boogie-woogie är borta, det kan jag säga. Nu kan man lugn. Så sett, all right. Okej, okay. Peter, är du beredd? Jag är beredd. Woo! Okej, okay, då kör vi. Jag skojar, man måste få skämta också. Ingen, jag skojar, för fan, jag driver med det. Okej, okay. Peter Jöba, take it away. Helga natt och helga stund för världen, att du tittar människan till jorden steg ned. För att försona världens brott och synder, för oss en död smärtan led. Och hoppets stråle går genom världen och ljuset skimrar över land och hav. Folk faller neder och hälsar glatt din frihet. Och helga natt, du frälsning åt oss gav.